Vi tänkte visa hur du kan fixa till en gammal stolsdyna idag. För det behöver du en stol att klä om, möbeltyg, skruvmejsel och tång, hammare, sax, häftpistol. Börja med att vända stolen så att du kan ta loss dynan. Använd skruvmejseln och tången för att ta loss häftstiften som håller fast tyget på undersidan. Dammsuga upp de sågspån som kom upp när du tog bort häftstiften. Ta sedan bort tyget från dynan. Om häftstiften knäckts istället för att åka ut kan du hamra ner dem så att de inte sticker upp. Ta tyget som var på dynan och använd det som mall för att rita ut din bit på baksidan av ditt valda tyg. Klipp sen ut biten, och om du ska klä om flera av samma sorts stol så kan du använda denna som mall för att rita ut på tyget så många bitar som du behöver. Lägg tyget med den fina sidan nedåt och lägg sedan dynan ovanpå med den mjuka sidan ner mot tyget. Vik upp den sidan som kommer vara närmst ryggen på stolen och häfta fast tyget. Men kontrollera innan du häftar så att det är tillräckligt med tyg på den motsatta sidan. Gå sedan över till den motsatta sidan och spänn tyget ordentligt och häfta sedan fast det. Vänd och kolla så att det är tillräckligt spänt innan du fortsätter. Du kan sedan spänna mitten av de andra två sidorna. Om du har någon som kan hjälpa till så gör det saken mycket lättare. En spänner tyget och den andra häftar. Spänn sedan tyget mot hörnorna samtidigt som du spänner inåt från kanten och häfta cirka 3 cm ifrån hörnan. Vi vill ju ha snygga hörnor, så spänn först rakt in från hörnan och häfta. Spänn sedan tyget mellan hörnet och stolskanten så att hela kanten är slät och häfta sedan några gånger. Också upprepa det på andra sidan hörnet och sedan samma princip på alla hörnen runt dynan. Klipp bort överflödet vid hörnan eller fäst ner det med fler häftstift. Kolla på dynan och spänn och fäst tyget där det behövs, och när du är nöjd så är det dags att sätta tillbaka dynan på stolen.